sitta här i mitt arbetsrum och ändå vara med om att inviga Sveriges största marina reservat är en oerhört stor glädje. Jag tror att nöjdare än så här kan ingen miljöminister bli. Regeringen har under flera år prioriterat skydd av främst marina områden och skogar. Och anslagen för en livskraftig havsmiljö och skydd av värdefull natur har höjts betydligt de senaste åren. Jag ser verkligen fram emot att en dag få besöka Sveriges största marina reservat, Svenska Högarna. Och härmed så förklarar jag naturreservatet invigt. Tack! Jättekul att få vara med idag och inviga Sveriges största marina naturreservat ute på Svenska Högarna. Ett arbete som har pågått under 5 års tid. Att nå det här resultatet har varit helt omöjligt utan ett nära samarbete med en rad olika aktörer. Inte minst Havs- och vattenmyndigheten och Naturvårdsverket har varit nära samarbetspartner för att nå det här arbetet. Nu gör gärna ett besök på Svenska Högarna, men följ instruktionerna.